so. Uh-oh. Bitches better be. What? I've been expecting you. Oh, and there. The League of Shadows. Oh shit! Oh jävlar! Vad fan? Oh jävlar! Oh helvete! Nej, jag kan inte se mitt HP. Men, Pint! Vad fan är det? Oh nej, vad läskigt! Vad asläskigt! Jävla Jack-o'-lantern! What you said? Men det här! Jag har wither, så jag kan inte se min hälsa. Oh my god. Det ser ut som att fucking enchantad. Oh, då kan jag knappt skala. Jag kan knappt se min health. Jag kan se min health och den är väldigt låg. Jag tänker dricka den här nu. Tack. Väldigt wow. Jag fångar honom. Slå honom. Är det någon som har potions förresten? Alla mina är på. Jag dog. Jag vill inte. Ah, jag var precis där! David, nu tar vi innan Alvin tar droppen. Ja. Hej Alvin, hej. Var är jag? Se mina. Oh, jag är den enda som slår honom. Jag ser ingenting. Jag drack en potion. Jag ska också dricka en potion. Regeneration. Måste nog dricka mjölk först, tycker jag. Nej, Alvin, om du får droppen kommer jag ta mig själv. Snälla, dö nu. Snälla, dö när vårt har dött. Snälla. Nej. Nej, Alvin slåss med honom, tror jag. Här är han. Nej, fel håll. Alvin, nej, våga inte. Faggot. Nej, jag hämtar du. Fick jag något? Var droppade han? Nej, jag fick inte något. Jag fick en musicdisk. Var det allt? Jag tror det var allt. För det finns en player här borta. Ja. Va? Det där var lame. Och jag förlorade nästan all min mat. Vad är det? What the fuck? Ja, vad hände? Är han blind? Är han inte död? Jo, jag tror jag gick på de här och då triggades någonting. Han är en mage, Alvin. Mage kan använda invisibility och faint. Sato is dead. Impossible! Oh, jag fick ett diamond svärd. Impossible. Fast missa alltid rewardsen här borta. Och jag har 3 gold nuggets. Jag tänkte på hemmagold. Du kan köpa det dyraste setets byxor. Yes, vi bara tar nästa boss och sen så drar vi handla, eller? Ja, visst. Sluta fighta som äpplen, det är inte moget. Nej, det är en elitsnubbe, fan. Det är en liten jävel, dö. Okej, då. Exakt. Ja, men nu är han fast. Barnen borde dö först. Ja. Varför har de så skumma huvuden? Jag vet inte, det är bara äckligt. Jag är ledsen. Åh nej, kommer där. Alltså, dö! Fan, vad OP de är. Helvete! Au! Sluta skjuta mig! Aj! Sluta! Inte rättvis! Jag vet inte om jag ska låta Alvin ta hand om pigmännen. Jag hatar dig! Nej! Nej, han är snart död, så fuck nu. Du ska inte få ta hand om honom. Snart död! Ninjad! Åh, det var dumt att tog det. Två stycken! Åh nej, en till. Jag tänker ta på mig skor. Jag fick en boost. Jag vill testa honom mot Alvin. Bitch! Jag bara leker med honom, tycker jag. Som jag ninjade, han droppade en hjälp. Men jag har inte hunnit kolla vad det var. Aj, jag kommer fan dö igen. Det var inte diamanthjälp, tror jag. Ja, det är mycket möjligt. Angelic set igen. Vänta, om Diamond är Angelic, vad fan är den andra då? Men nej, det är... Det ser nog bara ut som den... Fuck, jag trodde jag tog upp den. Jag har Angelic-skor, 2 stycken Angelic-skor, ett svärd som har 9-13 damage. Har du någon? En hjälm, en demonic. Mine. Nej, fan. Okej. Nej, du kan ta den. Nej, men du kan ta den om du vill. Den har... den har fem. Så länge Alvin inte får den! Jag såg inte vem som var vem, jag bara såg såhär en grej.
Någon kan få den. Jag älskar fire protection. Jag älskar med det. Nu bryr jag mig typ inte om med loot. Förutom den här lilla även. Oh, den här är bättre än den jag har. Claude's light. Claude. Du är Slenderman! Du får inte leva i den här världen! Han teleporteras. Åh, hej Zombie, hej Zombie, hej då Zombie. Hej, det är någon där borta. Jag ska tähla honom. Lite som äpplen, där. Nej, Spider-Rice menar jag. Yes! Oh, snaps! Jag får inte ner. Jag känner att det finns nog en chest i någon av de här bokhyllorna. Det måste det göra. Men jag orkar inte leta. Vem snodde mitt jäkla Ender-Eye? Ender-Eye? Hur snodde någon ens mitt Ender-Eye? Eye of Ender. Eye of Ender. Jag har inget Eye of Ender. Nej, nej, nej. Jag tror inte att ni gjorde det, men typ Map Creator. En av Slenderman. Droppa en hjälm. Tenacity. Åh nej, inte en till. Jag är tillbaka. Vi kan hålla på så här och trycka in. Nej, varje. Alla tror det. Okej, nu kommer det funka om vi bara står här. Jag kan spamma pilar in i... In i hans hjärna. Ja. Sprang han just in? Ja. Jag vill seriöst få loot den här gången. Jag har inte fått en enda loot. Det är så orättvist. Aldrig. Man. Yes! Fuck mig! Yes! Just det står någon och försöker campa på oss. Ah. Det var så mycket knockback så jag flög och ramlade och dog. Jävlar, de är för jävliga alltså. Det kan jag låta på Alex. Missar ni chesten här? Nej, det var en ender chest. Åh, jag tar den steken. För den lämnar han typ ur dragarna. Okej, murder time. Det var inget bra som droppades. Slenderman är inte välkommen i den här världen. Åh, oh, här var det två arga pilbågsmän. Men inte länge till. Där är det lilla skit. Åh, oh, de droppade vanlig fucking... Jag fick typ Uber-armor av en liten zombie. Åh, oh, uppfattar ni dem? Och jag fick ett diamantsvärd av honom också. Kan man sälja armor och sånt? Ja, nej. Eller är det... Eller, alltså, har man någon användning av att ha det på sig? Eller kastar man bort det man inte behöver? Jag har ett till diamantsvärd, samma som jag hade innan. Någon som har lust att hjälpa mig med en pick på. Eller, vet du vad? Jag klarade nog fan själv. Jag kan inte med mig. Åh, fan vad grönt. Jag är en strupp som går igenom golvet och jag är jätterädd. Riches behind my wildest dreams. Riches behind my wildest dreams everywhere. Vi separerade, ja. Oh. Jag håller på att ta en pigment som du inte får röra. Jag menar, jag tar inte alls en pigment. Vill någon ha ett par byxor som är bra? Hur mycket armor har du? Sju. Oh. Nej, men jag har med sex och det är rätt fint. Jag har samma byxor på mig. Au! Skjut mig inte så hårt, det gör ont! Alltså, det här är bara sanslöst. Oh. Jag hittade en chestplate med 9. Au, Angelic. Oh, det är riktigt sexigt. Oh, jag dödade en skeleton. Han droppade pil och XP. Precis vad jag ville. Ha. Jag hittade ett stensvärd. Alltså, det här är... Jävlar vad många monster det var här inne. Kom igen, Enderman. Jag springer till er. Show me what you got, bitch. Sprang ni fram eller sprang ni till höger? Eller sprang ni? Jag gömde mig någonstans. Jag jagar av ett litet ungjävel. Oh, jag får armor helt. Fast jag vill inte ha armor längre. Warning spiders, I'm going in there. Ah, jag blir skjuten direkt. Alltså, jag skämtar mig. Är det människor? Jag känner mig ensam. Jag är i ett spindelrum och jag är rädd. Du kan hjälpa mig om du vill. Var är detta spindelrum that you speak of? Gå tillbaka till där vi... Hitta en chest. Okej, okay, det här borde jag ju från där. Det var skelett där, jag gillar inte det. Gå tillbaka till där vi kom in, i det här stället från. Ja, jag kommer... vänta. Jag är på en balkong, det är värsta fina utsikten. Jag tänker titta här. Vad det är för något.
Jag tror att det är spindlar, för det stod varning för spindlar. Jag har hittat bossen. Okej, okay, vänta, så kommer jag. Här är du. Tja. Så du just... Vänta, är du över mig, David? Ja. Oh fuck, oh fuck. Jag har lyssnat på bossknappen bara för att jävlas med. Oh, här är ni. Här är ni. Oh fuck. Oh, han är efter dig. Alvin, våg inte. Nej. Där. Jag har typ... Förbult. Svärd. Jag har faktiskt en demonic piece och jag kan faktiskt brinna så länge jag vill, för jag är sexig. Så heter jag. Oh. God damn it, det där var så jävla jobbigt. Här kör vi parkour. Väger. Jag gjorde det. Ska vi ta oss an nästa? Ja, sure. Ja, visst. Det är på Eller ska vi inte gå och handla först, eller? Jo, jag behöver mat. Jag har ätit upp all min mat, jag har massa rottenflesh att köpa mat. Mm. Jo, det är några små jävlarna som låter så äckligt. Alvin, kan du väga? David, kan du? Oh, jag släppte ut dem! Jag släppte ut dem! Fan, vad många han är. Fan, jag behöver... Oh, kist. Ingenting där i. Ingenting där inne heller. Oh, det var lite skit här. Inget här. Oh shit. Säg inte att du hittat typ Motherload. Ah, Motherland! Alltså min... Oh, fuck you. Min inventory är full av ypergrejer. Min man, jag har typ ingenstans att hålla. Jag vill inte ha mer grejer, du kan få det stensvärdet. Men jag hittar vägen ut. Men jag har typ 6 diamondsvärd. Jag med, det här är nästan galet. De droppar för sig. Det är nästan galet. Nej, åh god. Säg inte att jag sa det. Jo. Oh fuck, jag föll inte alls ner. Jag är ute i alla fall. Nej, vad fan, det här är ju fel väg. Så jag drar tillbaka och köper mat för mitt äckliga kött. Kan man sälja armor sets och sånt, eller är de typ meningslösa? Jag vill se det, jag ska... De har många olika saker att köpa och ställa och allting sånt där. Så plup, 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 plup. Oh! Jaha. Plup, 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 plup. Oh, tja. Victor, ska jag våldta din näsa? Jag med. Det är David, om du vill så kan du köpa en chest. Eller hur många nuggets har du? Jag har 4. Oh la la, köp en chest. Jag har otroligt mycket kött just nu. Men inte det. Jag tycker vi kan köpa något gemensamt för de guldnuggetsarna. Du kan köpa något annars. Det är liksom, okay. Vi klarar oss. Då tror jag köper en demonic chest piece kanske. Det känns rätt fett. Men jag ska vara helt ärlig. Jag tänker slänga i en massa onödig skit i den här kistan. Jag är alltid inne i ditt huvud då. Nu ska vi se, jag behöver... Vad har jag? Varför har jag Boar's Release? Det är en splen... Stash potion, det kan komma i användning. Jag tänker nog utforska lite den här skogen utanför. Den är så vacker. Där är parkour. Där är parkour. Jag kan se det med blotta ögat. Med mitt blåa öga. Jag hittar ingen kista. Jag har tagit en boss än så länge då. Av de tre. Och blixten slog ner. Jag är rädd nu. Jag är riktigt rädd. Vi har tagit Zatho the Mage. Benetha the Witch. Vet vi vad hon är. Och Arata the Spy. Inte en spindel. Jag hittar spindel. Hon kommer antagligen poison oss. Och jag föll inte alls ner från ett träd. Så det finns inget med mountain spindle. Vad gör du här? Så är jag omordent att gå hit. I'm getting my raid face on. Vart gick David? Jag är fortfarande och managerar mitt inventory. Det tar ett tag. Det är så jävla mycket skit. Oh god. Hej! Varför sprang han hit? Vad fan är du? Ja, vi borde nog sänkt. Jag kunde skada honom. Inte bra. Jag visste inte att man kunde bli skadad. De är odödliga. Ni ser här typ partiklar som kommer från dem. Ah. Jag har sett på väldigt många Minecraft-grejer.
och ja, så jag kan bara skita nu den. Jag tänker inte ens försöka. Nej, jag skulle inte försöka det heller. Så jag kan ha fel. Jag brukar ha fel. Du, nej, jag vet inte. Hon tittar in i, genom väggen. Ja, super. Okej, kör. Någon spör rot of flesh. Det är lugnt, ni kan ta det. Det är så yes, sure. Varför har vi sid såhär? Oh, ni har cheatat, säger vi. Nej då. Oh, jävlar, så mycket. Jag råkade slänga in min guldkrona där. Jag tror att ni... Vems fucking inventory är allt det här? Det är mitt. Mitt skett. Vi, yeah. Vi är bra på att samla, tycker jag. Då är jag full angelic bara för den där chesten. Seriöst. Nu ska jag också börja dumpa mer grejer fram. Har ni något speciellt typ för den bossen? Alltså jag hittade ju den här guldkronan från Skeleton King. Har ni hittat något speciellt från typ Wizarden? Nej, inte direkt. Nej, jag fick ingenting. Har de här snubbarna hårnät förresten? Eller är det deras hår? Jag tänkte också det. Nej, de är bandana, de har bandanas, de är gangsters. Fan vad krim alltså. Yes! Det ser ut som någon sån här typ en sån köksmatta eller något på huvudet. Vad händer med henne förresten? Åh, oh, där är hon. Nu ska de ha sex. Så nu får vi gå ut härifrån. Amen, det där var homo... Men jag vill kolla... Ah! Det kommer in i hans huvud. Nej, släpps ut mig. Det är faktiskt Victor och Victoria som ser helt samma ut. Heter de verkligen Victor och Victoria? Ja. Jag gissade det. Eftersom att jag är så smart. Jag ska bara sortera min inventory. Bra, jag slängde inte min bil. Fyrverkerier! Fyrverkerier. Mm. Och du träffade mig i benet. I took an apple to the penis. Ah. Oh, det är en kille här borta. Hej! Det är inte alls uppe nu. Du är... Två shotar inte alls honom. What? Det känns väldigt meningslöst. Okej, ja. Nej, jag sköt mig själv med min egen pil. Så typ studsade av. Tog vi trappan upp för att komma till witchen? Ja. Nej, vi tog en trappa ner. Ja, just det. Ja, det var här. Här var det. Här var det. Oh, nice. Jag tar ju. Jag har inte dött under en enda bossfight. Och det är tack vare mina fantastiska skills. Vänta, vänta. Fan vad dum i huvudet jag är. Jag lämnar mitt ungste svärd. Kolla en. Taste my poison, it's good for you. Jag har oh ja, hon är asturfy. Hon är asturfy. What the fuck? Drick potion, jag ser inte ett skit. Vänta, hur ser hon ut? Jag vill... Oh, där. Nej. Jag blir fundamental. Ah, det flyger ut potion som bänkarna. Jag ser inget. Fan vad illa man mår av att se på den jävla... Åh nej, kolla på hennes öron. Fy fan vad äckliga, kolla på dem. Öron? Ja. Döda henne, hon förtjänar att leva. Nej, fy fan. En missbuste. Jag åklas på mig. Hej lilla. Starta dig nu. Starta dig nu. Om ni har en topp så kan jag kasta en splash på oss. Så kan jag kasta en splash på mig. Jag har typ 10 i hälsa. Halleluja! Hon droppade glowstone dust. Jaha, hon droppade. Är du stark? Vad hände? Allting vad är hände? Förvirrande. Jag kan inte se något. Dispensers sköt potions på. Fick vi någonting att spela? Oh, jag fick den, det var inget. Jag har fått alla andra. Jag fick glowstone dust också. Men jävla maskinhelvete. Seriöst. Så, har ni spelat disken än? Så, jag kunde inte. Benetta! Benetta! Jag fick bara en golden nugget. My dearest friend. Alltså jävla post! Ja, blicken zoomas in otroligt mycket. Är det någon som vill ha byxor med 6 armor? Nej, jag har 7 armor. Okej. Okay. Jag med. Då släpper jag den här. Har full demonic? Jag menar angelic. Nej, jag har demonic chest och sen har jag angelic resten.